Oj. Går det grinda rätt med Shadowban? Nej. Assault menar du? Ja. Det var det trash som vi gjorde, du vet. Fick inte vi trash i första zonen, Ville? Jag vet inte. Det var typ förra veckan, men ja, just det, minne, ja. Ja, men det är inte Shadowban rätt. Vad var det för rätt? Black Prince. Oh my god, var det Black Prince? Ja, då hade ju... Jag tror Mattias rätt då. Yeah. Jag bara, man får alltså reputation på första zonen typ. Men... ja, jag har redan exalt med Black Prince. Nej, det är inte. Snackar jag om. Ja, jag har märkt om. You know. Fan, nu har jag fått dig i huvudet. Ja, jag tänkte säga det. Har du fått den på hjärnan eller? Damn you! Nej, jag kommer äta på DPSen! Nej. Utan... Och jag fick inga legs. Jag hoppade sjön i BB. Okej. Okay. Fuck också. Tänk om jag kunde fått legs där. Ja, det hade varit lite väl... Ja, ah, det är mitt. Nej, så var det som fick legs. Hoppa i sjön, jävla priestbug. Du är priest. Ja, men han är priestbug. That's the difference. I see. Så var han tvungen att länka med så jag var ännu bättre. La la la. Ja, ah, men då hoppas vi på trinken då. Trinken, trinketten. Nej, ah, jag kom två utan helskap. Noobs. Noobs och GTFO. Liksom. Hur du? Ville, kan vi inte göra nu? Göra vadå? Forgotten death. Hopp. Bää. Painter. Like a bat. And use my sleep powder. Gör det då, Koffe. Gör det, va? Ja. Ja. Vi behöver en chant, Koffe. Jaha. Du finner mig i raiden. Oh no. Damn, vad den där är. Agent Braces Intellect. Ja, men du vet ju att jag behöver Celesta med dem. Ah! Oh my god. Det är det vi pratade med om dagen. Just det, vad det är du köpte, va? Ja, jag köpte bara direkt från honom. Jag har ju inte... Nej, vad var det man behövde för att kunna göra en Honor eller Reverb? Vad fan? I am sorry. Erase your herb with a derp. Oh shit, it's there. Jizzle, my nizzle, my baby. Polymorphic key. Use it. Beep, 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 beep. Jag gillar hur den heter polymorphic key, men den polymorphar inte dörren. Lol. Det var sen. Nu blev jag lite så här slightly disappointed alltså. Come on my pets now. 2 minuter kvar. Ja. Men så att Shadowpan grejen eller? Nå. På Friendly kan du köpa Vriss trinket på finger. Med Shadowpan och Sult. You're slow, man. Nej. Jag har trinket, den där suger för mig tyvärr. Men det kanske är jättebra för dig, för vissa är tydligen nästan bäst i slottet. Nej, ganska bra. För mig ger det ger haste för proc och det är sämst för pris. Man ska ha haste och sen proc mint. Jag köpte en ring och fick 200 med spirit och 300 med int. That's pretty good upgrade, lol. Men Ville? Mm. Vill du dra raiden? Jag vill ta oss just nu. Vad fan, lilla jävla. Nej, jag kan inte gå, jag orkar inte raida, så jag går Terrence. Bra.
Droppa waste, man. Ja, du kan droppa waste. Fucking waste i topp med, Ville. Ja, nej, jag ska ha boots från första posten. Jag ska ha boots, ska okay. Boots. Tänker du göra dem sen eller ska jag bara köra ut dem där? För den här jävla kön. Nej, kör ut dem där. Du kommer in och göra hela jävla terrace plus en instans innan jag får pop. Lol, gå på spel. Just saying, dude. Nu drar jag den. Det finns en spirit. 566 mastery. Nej. Gud, jag vill ha det här setet alltså. Mer än mycket annat. Firelands shoulders och head. Det är det jag behöver. Och de kommer jag aldrig få. För att life's a bitch.